I Malmös nya mötesplats Studio ryms boende, arbete och kultur i en och samma byggnad. Det är ett komplext hus sprungen ur god samverkan och nytänkande. Det har varit ett otroligt komplext projekt med stora utmaningar, både konstruktivt men också att det är så många olika verksamheter. Men det som har utmärkt mest har nog varit det goda samarbetet med alla i projektorganisationen egentligen. Utan det hade vi inte klarat att leverera i tid. Det har varit nyckeln. Det krävs inte mycket fantasi för att förstå att grundläggningen haft sina utmaningar. Platsen är omgiven av vatten. Men projektet har även haft andra svåra tekniska frågor att lösa. Konstruktivt har det ju varit lastnedräkningar när man har en ganska utspridd last i fasaden att ta hand om. Vi står egentligen mitt i hamnbassängen här med vatten på nästan alla sidor runt omkring oss. Vattentrycket har ju också varit en utmaning. Men också byggnadens utformning med en hög del med 14 våningar och en lite lägre del. En blackbox som har väldigt höga ljudkrav, både ljud som kommer in i rummet men också sprider sig utifrån rummet. Det har varit de största utmaningarna. Den trånga byggarbetsplatsen satte logistiken på prov. Här, liksom för säkerhetsarbetet och planeringen i övrigt, har den visuella planering som projektet använt sig av haft stor betydelse och fått arbetet att löpa smidigt. Vi har jobbat mycket med visuella, med bilder som vi har använt vår modell till då och klippt ut för att jobba dels med målbilder var vi vill befinna oss, men även för att beskriva den miljön vi jobbar i liksom, för att kunna hitta risker och kunna undanröja dem och arbeta bort dem genom att göra justeringar i modellen och projektera lite annorlunda som vi då gör har gjort i samverkan med vår beställare och arkitekt för att hitta bästa lösningarna. Studio rymmer en rad olika verksamheter. Här finns arbetsplatser åt nästan 80 olika företag. Här finns Blackboxen där det är möjligt att arrangera allehanda företags- och kulturevenemang. Här finns restauranger och kaféer och här finns hotellverksamhet. Mångfalden ställer även krav på byggnadens tekniska installationer. Ja, men det är utmanande installationstekniskt, för till exempel om man har konferensavdelningar så är det otroligt mycket ventilationsfrågor. Och är man på hotellet så är det ju väldigt mycket brandfrågor och utrymningsfrågor som dominerar. Så det är helt olika verksamheter och en restaurang är också helt andra frågeställningar med hur man ska kunna laga sin mat helt enkelt. Högst upp i Studio ligger Story Hotels restaurang och Malmös enda skybar. Härifrån ligger Malmö stad och Öresund öppet för betraktarens öga. Personligen så är ett sånt här projekt ett oerhört engagemang. Och egentligen är det ju teamet här som är viktigt. Så mycket av det jag bär med mig är allt det arbete som vi har lagt tillsammans. Och hur roligt vi har haft när vi har skapat det här projektet. Det danska arkitektföretaget Schmidt Hammer Lassen har varit involverat i Studio från första början och genom hela projektet. Mycket kraft har lagts på att finna ärliga material med tyngd som knyter byggnaden till den industrihistoriska platsen. Invändigt är de genomgående materialen korten, ek och rå betong. Utvändigt mörkt tegel. Så jag skulle ändå säga att det är exteriören som jag ser varje dag som jag tycker att jag är mest nöjd med. Och det är en skulptur som möter havet och världen och välkomnar en till Malmö, skulle jag säga.